dåligt tredje slag. Då ska vi försöka få den här nära då. Fel riktning, men okej. Farfutt. Den tar vi. För easy par, kan man ju säga. Hål 4, par 5. Här är med. Spela fram mig bara. Par 5 som sagt. Flagga. Ja, för birdie. Ja, vad dålig läst. Nöja mig med par. Yes. Ja, då har vi kommit till hål 5, Åkersbergas signaturhål. Vi kör ett försök här. Ja, det är godkänt. Ja, svår birdieputt. Föll inte så mycket som jag trodde. Ja, det där paret har jag. Hål 6, par 4. Förmodligen räcker det med järnslag här, men... Kul med driver! Där är ni i solen. Nej då. Meter flagga. Det blir bra. Bör det är dags nu. Ja. Hål 7. Par 335 meter. Lite kort, men den är på. Lång birdie putt. Alldeles för kort. Här får man vara nöjd med ett par. Och det var inte mitt hål. Hål 8, par 4, handicap 3. Out till vänster och vatten till höger.
Jaha, andra slaget, 126 meter. Framför green har vi lite vatten. Ja, han är på. Bördeputt. Bra längd men dåligt läst. Easy par. Par 9, par 4. Ha för börde på nian. Ja, då har vi kommit till hål 10. Par 4, index 8. Dogleg vänster. Mitt i. Den ska ligga. Ja, på översta platån. Lite lång kanske. Ja. Tuff birdieputt. Det här paret var jag var nöjd med. Hål 11, par 3, 141 meter till flagga. Man började putt till. Hål 12, par 4. Index 2. Borde vara bra den där. Ja, andra slaget. 131 meter. Lite mycket höger kanske. Par 3, 151 meter till flagga. Lyckad chip som man här för par.
Hål 14, par 4, index 4. Det hjälpte upphöjd grin. Det är bra att ligga till vänster här. Här är godkänd. Ja, perfekt placerad boll på fairway. 91 meter kvar. Greenen ligger upphöjd som sagt. Ja, birdie. Jajamän!